Vi fortsätter använda sorken och då kanske en del av er redan har tänkt att men så här enkelt är det ju inte. Det är ju inte bara en situation som pågår hela tiden. Nej, det är det verkligen inte. Utan vi har ju både olika livsområden och vi har olika situationer som pågår parallellt. Och inte minst utifrån att vi lever i ett sammanhang där vi har väldigt hög tillgänglighet via telefoner, datorer och så vidare. Så att det är väldigt många S som pågår samtidigt. Och så är det ju bara ett O. Men i det där O:et så finns det flera komponenter. Vi har pratat om tankar och känslor och autonoma nervsystem. Och jag skulle vilja gå in och prata om just de autonoma nervsystemen. Vi har sympaticus som aktiverar, som omfördelar energi så att vi får tillgång till energi. Men som också är till för att hantera hot. Och det är där det kommer in det här med fight flight. Och det här är viktigt att komma ihåg att samma system används både för prestation och för hotsituationer. Sen i olika situationer, vi har andra system också, som det här med nyfikenhet jag nämnt förut, att drivet att göra saker, att dopaminet kommer in där också, det här med att komma i kontakt med belöningar. Men sympaticus behövs parallellt för att det är energiaktiverande och det omfördelar blodförsörjningen i kroppen. Så att det är bra att ha koll på att är man inte kompis med sympaticus så kommer det bli svårt att vara kompis med sin kropp. Men vi har också det här andra systemet som heter då parasympaticus. Och jag kommer gå igenom det väldigt förenklat och ni kommer kunna läsa på mer och förstå att det är parallellt system och så vidare. Men det som är viktigt att komma ihåg är att vi kan hjälpa de här systemen med olika beteenden. Så att det kommer vara viktigt hur vi agerar utifrån hur vi då kan använda våra autonoma nervsystem. Och parasympaticus, det handlar då om återhämtning, reparation, hämta in. Och det som är viktigt vad det är de här, det är att det är också beteenden. Så att vi har stabiliserande beteenden. Och det nämnde jag förut i, om ni kanske inte har sett den filmen än, det finns en film om beteenderepertoaren SOAS som är en del i verktygslådan att kunna göra medvetna val. Att vi har också förmåga att påverka insidan med hur vi beter oss på utsidan. Och hur vi ska kunna använda O:et istället för att vara rädda för det som går igång. Och det är kunskap en väldigt bra bas. Så vi har sympaticus som aktiverar och vi har parasympaticus som då återhämtar och reparerar. Och de här två, de lever tillsammans samtidigt. Så vi ska titta lite på hur det handlar om att skapa balans mellan de här två. Nu föreställer vi oss att vi är inne i O:et i sorken. Där vi har då tankar, känslor och autonom aktivering. Och det som jag vill prata om då är sympaticus. Så att om vi tittar på vad det inbegriper för olika symptom. Det som är listat här är det som väldigt många idag söker för inom primärvården som illabefinnande. Och man har en mängd med olika symptom som man är rädd för handlar om sjukdom. Och ofta handlar det om ett överslag i vårt aktiverande autonoma nervsystem. Och om ni tittar på och läser de här orden vad som står här så känner många utav er igen att man kan få de här symptomen när man ska göra någonting. Och har ni läst ett tag på universitetet så vet ni att det här kan vara uppstart på tenta P. Jag är aktiverad, jag ska plugga, jag ska kunna prestera inför en examen, tentamen. Men det blir ibland lite överhettning och då känner man de här olika symptomen i kroppen. Så att sympaticus har förgreningar i hela kroppen. Och vi kan få alla de här symptomen.
Och dessutom triggas då fight-flight-impulser. Om vi istället tittar på att det finns ett balanserande system då, som vi kallar parasympaticus. Och om ni tittar på alla de ord som står beskrivna där istället, så är ju det som de flesta av oss vill må. Så att det är inget konstigt att vi vill behandla bort det andra och aktivera det här. Men det här systemet funkar inte utan det andra systemet. Så att om vi ska få den här harmonin, den här tillståndet av balans, så handlar det inte om att bli av med sympaticus, utan det handlar om att få till stånd en balans med så låg variabilitet som möjligt i slagen mellan de här två. Så det är där man pratar om att balansera, att stabilisera, att kunna skapa en trygghet också. Att både kunna ha ett aktiveringssystem och ett återhämtande system. Så nu kommer den här utmaningen att jag sa förut att man ska bli vän med sina autonoma nervsystem. Så idén om att slippa bli stressad är inte alls hjälpsam. Utan istället handlar det om att skapa en balans mellan de här systemen. Men det är klart att om det blir en överaktivitet på sympaticus, då blir det tvärtom. Att det blir en överaktivitet så att det trycker ner på den sidan. Det är inget konstigt att man tänker att man ska plocka bort stressorer. Det vill säga att vi vill minska på S:en. Jag vill bli av med någonting. Men då kommer ni ihåg att det här är ju ett flight-fight-beteende. Så vad händer om jag använder ett flight-fight-beteende? Jag ska plocka bort stressorer. Jo, då blir den långsiktiga konsekvensen att jag blir sensitiserad för just det jag undvek. Vilket gör att det kommer larma mer nästa gång. Så om vi ska istället skapa en balans igen, så handlar det om att dra ner, öka på parasympatikussidan. Och vad är det för beteenden som är hjälpsamma där? Vi har gått igenom tidigare det här med andetaget. Att kunna sätta i båda sina fotsulor, att öppna upp, att vara i kontakt med nuet. Att kunna hjälpa kroppen genom att dra ner på tempot istället för den här aktiveringen, att kunna dra ner. Och då är det viktigt när man gör såna här stabiliserande beteenden att det inte handlar om att jag vill bli av med sympaticus. För att om vi bara hade parasympaticus så finns det ju ingen drive. Utan hur ska vi kunna vara i aktivitet och stabilisera kroppen? De här systemen samarbetar. Så istället för att vi ska bli av med påslag, hur ska vi använda påslaget och stabilisera det? Och här har vi också vikten av dygnsrytm. Att kunna skapa en förutsägbarhet för kroppen genom att hålla en dygnsrytm vad det gäller att äta regelbundet, sova på nätterna, att träna regelbundet och att umgås med andra.